Ja, hallå igen. Vända på Kinnekulle så har vi passat på att stoppa uppe på utsiktsplatsen där det finns ett café. Även möjlighet till ett stopp om man vill. Jag passar på att stanna till och kika lite grann. En lugn och skön plats. Lite fri yta. Det är en rastplats där i kommunens regi. Ser man också Läckö slott i horisonten. Förmodligen ser ni inte där, men det är en vidunderlig utsikt över Vänern här uppifrån. Som man kan se här så hänvisar kommunen till camping vid Kinnekulle camping och stugbyrå eller husbilsställplatsen mitt i Hällekis. Man förbjuder inte men man hänvisar. Det kan ju vara bra att tänka på.